Hej! Mattias Borg på Hempel. Jag är här idag för att presentera vår nya bottenfärg. Den är biocidfri, fungerar i alla vatten. Det är en hård tunnfilmsfärg. Du kan spara bränsle. Du får lite högre toppfart. Den är lätt att konvertera om du har befintlig eh, traditionell bottenfärg. Den avger inga giftiga ämnen och den finns i fyra olika kulörer. Vit, grå, svart och mörkblå. Den minskar beväxningen och friktionen. Släpps här nu under april månad kommer den finnas i butik. Så lycka till med målningsarbetet!